Nu ska vi titta på matematikens mest berömda samband, nämligen Pythagoras sats. Men vi ska också titta på begreppen implikation och ekvivalens. Och också hur man multiplicerar parenteser. Det behöver vi nämligen veta för att kunna bevisa Pythagoras sats, åtminstone det beviset som vi ska genomföra. Men Pythagoras sats då, den säger att om en triangel är rätvinklig så medför det att kvadraterna, summan av kvadraterna på kateterna, och kateterna det är de där två sidorna, summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan som vi hittar där. Och det är det som är Pythagoras sats. Börjar vi med den här pilen då, så är det en implikationspil som betyder implicerar eller medför. Det vill säga, om en triangel är rätvinklig så medför det att det här sambandet gäller, det vill säga Pythagoras sats. Men det omvända gäller också, att om summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusan så medför det åt andra hållet att i så fall är triangeln rätvinklig. Och då har vi en implikation som gäller åt båda hållen. Och då kan vi ersätta de här två pilarna med en ekvivalenspil istället och säga att det där medför det där och på motsvarande sätt så medför det där åt andra hållet att triangeln är rätvinklig. Och då har vi en ekvivalens. Om vi nu ska titta på Pythagoras sats och försöka bevisa att den gäller, så kan vi göra det på många olika sätt. Men det sätt jag tänkte vi skulle göra det på är algebraiskt, eftersom vi håller på med algebra. Men då behöver vi först titta på hur vi multiplicerar parenteser. Det har vi inte gjort än, men vi har gjort när vi har haft ett tal framför en parentes. Men då har vi två parenteser som ska multipliceras. Och till att börja med ska vi visa att här finns ett multiplikationstecken som aldrig ritas ut. Men för att veta hur vi multiplicerar de här två parenteserna så tittar vi på en rektangel. Och det här är en godtycklig rektangel. Det betyder att sidorna där kan vara precis vad som helst. Den här rektangeln delar jag upp i fyra bitar. Och hur jag gör det spelar heller ingen roll. Men sådär. Sen kallar jag den här sträckan därifrån till dit för A. Därifrån till dit har vi B. Därifrån till dit har vi C och därifrån till dit har vi sträckan som jag kallar D. Det innebär att hela den här sträckan från det hörnet i så fall är A plus sträckan B. Och höjden i den här rektangeln blir i så fall C plus sträckan D. Nu ska vi titta på arean av hela rektangeln. Hela rektangens area, den är ju basen gånger höjden. Men basen nu, den är ju sträckan A plus B. Och nu sätter jag en parentes för att visa att de hör ihop. Och för att multiplicera det med höjden så ska vi då multiplicera med sträckan C plus D. Och då ser vi ett exempel på när vi ska multiplicera två parenteser. Och då är frågan, hur gör vi det? Ja, då går vi in och tittar på delarna i den här rektangeln. Och så tittar vi först på arean av den här lilla biten. Så då blir basen gånger höjden. Men basen, den är A. Och höjden är samma höjd som där, nämligen C. Så den här rektangeln där, den har höjd, eller arean A gånger C. Vi har en bit där uppe också som har basen A. Och som vi multiplicerar med höjden D för att få reda på arean på. Sen har vi basen B multiplicerat med C för att få arean av den här biten. Och slutligen där har vi basen B som vi multiplicerar med D för att få fram arean på. Och då ser vi att arean av hela den här rektangeln då, det blir arean av de här bitarna tillsammans. Det vill säga, först har vi AC, alltså A gånger C, plus A gånger D, plus B gånger C och plus B gånger D. Och då har vi hela rektangens area. Men rimligtvis borde hela rektangens area vara lika stor som delarnas area. Det vill säga, kan vi säga att detta ger oss i så fall att den här arean, det vill säga A plus B gånger A plus, vi hade C där, plus D som var basen gånger höjden för hela rektangeln.
måste vara lika med summan av delarna av de här rektanglarna. Det vill säga A gånger C. Men tittar vi noga nu så ser vi att A gånger C, det var ju den första rektbiten där. Just A gånger C, det får man om vi tar det första talet i första parentesen och multiplicerar med första talet i andra parentesen. Då får vi A gånger C. Sen hade vi plus A gånger D. Och det var ju första talet multiplicerat med det sista talet i andra parentesen. Då har vi plus B gånger C som är andra talet i första parentesen multiplicerat med första talet i den andra parentesen. Och slutligen den sista delen BD där uppe. B gånger D. Och tittar vi på parentesen så är det andra talet multiplicerat med det andra talet i andra parentesen. Och då får vi också en metod för att multiplicera två parenteser. Och det kan vi använda här uppe också. I så fall skulle det här vara x gånger x första gånger första som är x i kvadrat. Plus x gånger 3 som är 3x. Plus 2 gånger x, vi tittar på pilarna här. Plus 2 gånger 3 som är 6. Och så kan vi förenkla ett steg till genom att lägga ihop det där. Men nu vet vi hur vi multiplicerar parenteser. Och det ska vi ta med oss nu när vi ska bevisa Pythagoras sats. Men innan vi gör det ska vi bygga på den här triangeln. Och först så gör jag en kvadrat av hypotenusan på det här sättet. Där alla sidor ska vara lika långa då eftersom det är en kvadrat. Sen lägger jag på en likadan triangel som den där. Det vill säga en triangel där som ska ha sidan, den ska vara rät. Den ska ha sidan A där och B där. Lägger på en likadan triangel här. Med reservation för att jag ritar lite snett nu. Så kommer det att bli en kvadrat av det här. Och varför gör vi det här då? Jo, nu ska vi ta och se om vi kan bevisa Pythagoras sats med den här figuren. Och då ska vi utnyttja det vi gjorde här borta. Så, bevis. Och då tittar vi först på hela kvadratens area, ungefär som vi gjorde här borta. Och hela kvadratens area, ja nu har vi byggt en kvadrat av det här som har basen A plus B, där. Och höjden är också A plus B i det här fallet. Så när vi tar hela kvadratens area så får vi A plus B multiplicerat med höjden som också är A plus B. Och tittar vi nu här borta, vi multiplicerade parenteser så innebär det att vi ska ta A gånger A som är A i kvadrat plus A gånger B plus B gånger A och plus B gånger B med b i kvadrat. Och det här kan vi förenkla ytterligare ett steg eftersom b gånger a där är samma sak som a gånger b. Multiplikation var ju kommutativ eller omvändbar. Och då får vi a i kvadrat plus två stycken a gånger b plus b i kvadrat. Och då har vi ett uttryck som beskriver hela kvadratens area. Så gör vi på samma sätt som här. Vi tittar på delarnas area. Och tittar vi först på kvadraten i mitten där så är ju arean av den c gånger c, alltså c i kvadrat. Samtidigt som arean för varje triangel där är basen gånger höjden, det vill säga a gånger b och så delar vi med 2 för att det är en triangel. Så delarnas area borde vara 1, 2, 3, 4 stycken trianglar där varje triangel har arean a gånger b delat på 2. Och då har vi de här 4 trianglarna plus att vi hade en kvadrat i mitten som var c i kvadrat. Och då är det här delarnas area totalt. Men på samma sätt som vi hade här borta så borde ju hela kvadratens area vara lika med delarnas area. Så då skriver jag att detta ger oss i så fall att hela kvadratens area som var a i kvadrat plus 2ab plus b i kvadrat, som är där, måste vara lika med delarnas area som var, jag tittar, vi kan förkorta lite grann här. 4 delat på 2, det är 2, det vill säga det är 2ab plus
c i kvadrat. Och det sätter vi in här då som 2ab plus c i kvadrat. Och varför? Ja, men titta. Nu har vi på båda sidorna av likhetstecknet här har vi 2ab. Då kan vi dividera, förlåt, vi kan subtrahera med 2ab på båda sidorna av likhetstecknet. Och kvar blir att a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med, och där hade vi bara c i kvadrat. Och vad är det här för någonting då? Ja, då får vi gå tillbaka till figuren och titta. Då ser vi att vi har en rätvinklig triangel där. Där vi just har visat att a i kvadrat, kateten i kvadrat, plus den andra kateten i kvadrat är lika med hypotenusen i kvadrat. Och det är precis det som Pythagoras sats säger. Men lägg märke till att det här gäller bara om triangeln är rätvinklig. Och omvänt, om det här sambandet gäller, då är triangeln rätvinklig.